Das soll was ich treffen da. Ich will kein Kühles gefangen mit dem Bitte. Det var du som sa det var så jävla trött. Så då måste du få lyfta det lite tänkte nu då. Nej, du ska nu ut och lyfta det lite då tänkte vi. Ja, vi får gå in i receptionen och höra.